Sen då? Vad var planen? Vad skulle ni göra åt oljebristen då? Alltså vi trodde ju på allvar att vi skulle kunna ersätta olja med annat. Mm-hmm. Vi ville så gärna tro att vi skulle kunna skala upp de alternativ som fanns. Aha. Men de alternativ ni hade funkar väl inte utan olja? Nej, men... Det är svårt att beskriva. Ja, nu efteråt, vilken otrolig tillit vi hade. Mm. Det mesta hade ju faktiskt gått att lösa. Tack vare olja, ja. Så ni skulle bara fortsätta bygga motorvägar och flygplatser? Ja, men... Hur skulle man kunna få folk att sluta resa? Det var ju absolut det sista som folk ville avstå ifrån. Dessutom var det inte så lätt att ställa sig vid sidan av. Samhället var ju helt uppbyggt kring att man skulle ha bil. Ja, men vilket barnsligt sätt att resonera på. Hur fan tänkte ni? Skulle ni bara blunda? Nej, men... Det funkar inte så att man bara monterar ner allting över en natt. Det var inte så lite vi skulle klara oss utan. Det var inte så konstigt att man faktiskt blev livrädd. Var det inte skitläskigt i så fall att inte spara någon olja till oss? Ja, men... Varför skaffar ni barn?